zar shehin jana zar shehin jana men du volley det var piano band. Vi befinner oss vid jordens ände på något sikt. Det är en lång väg som detta arma folk har att gå. Och ett folk som är härtaget, våldtaget av arméer under åtminstone 200 år. Skulle vi dra oss tillbaka nu härifrån hastigt och oplanerat skulle detta land falla samman. Kaos och inbördeskrig skulle utbryta om vi drar oss tillbaka. På Camp Northern Lights byts styrkorna ut var 6:e månad. FS-19 ska bli FS-20. Inom en vecka kommer de nya soldaterna ta över säkerheten i det svenska ansvarsområdet. I'm proud and grateful for the confidence given to me to lead the Swedish-Finnish force in Afghanistan over the next 6 months. I want to thank FS-19 for your excellent work during your time in the area and for your efforts in the handover work to us. Som vi alla vet i det här rummet, många av oss träffades ju redan i maj månad när vi i FS-19 tog över ansvaret, så har det här varit en mycket besvärlig period för både fredsprocessen här nere i Afghanistan och också för den här svenska kontingenten. Vi har varit inblandade i över 70 olika eldstrider, IED-attacker och försök från motståndarna till fredsprocessen. Vi har också sett att de har fått nya förmågor och de har ju bland annat under den senaste månaden skjutit med granatkastare, någonting som vi inte har sett tidigare. Viktigt att framhålla igen, det är att de inte har lyckats i sitt uppsåt, utan vi fortsätter med våran operation i det här området och vi har kunnat dessutom lyckas att fortsätta med utvecklingsprojekten för att förbättra det dagliga livet. This mission, which was started in 2001, this had to be ended many years ago, but it still continues with a lot of problems. In such a useless, in such a corrupt government, I'm not optimistic about the future of Afghanistan. Me as an Afghan that was born in Afghanistan, and I would love to die in Afghanistan, but in such a situation, as a journalist, as an Afghan, I don't see any hope. Jag får kanske säga som ett komplement till detta att den svenska regeringen i våras beslöt att inrätta en parallell civilstruktur vid PRT här i Mazar-i-Sharif. En struktur som kommer att arbeta i mycket nära samverkan med den militära parallellt. Fokus för våra biståndsinsatser framgent kommer att vara infrastruktur. Jag tänker på skolor, vägar, bevattning, elektricitet. Men jag vill också säga att fast det kanske inte alltid har synts så tydligt, så har vi gjort redan väldigt mycket. För skytteplutonen på FS-19 är det dags för det sista uppdraget. De ska patrullera och skydda befolkningen i Alizai. Ja, går och hämta kaffe. Besvara elden, måla er. Invänta chefens beslut. Och som sagt, kom ihåg det att ni får skjuta först om ni befinner er under hot. Och att fienden har förmåga att skada er och försöker det. Jättemycket av det man gör här nere, det är ju så faktiskt helt krasst sådana saker som de flesta bara kommer i kontakt med genom att se en film. Det som upplevs för
soldaten här, från och med att man landar in med flygplanet tills det att man kommer hela vägen linan ut så att säga, i sin yrkesroll, som kan innebära eldstrid och som kan innebära väldigt skarpa situationer. Allt det tror jag är väldigt svårt att förstå. Foxtrot Alfa kom. Jag uppfattar att Thomas bara hälsa och kolla över om det ser ut att vara något konstigt, annars bara låter dem gira. Jag känner ingen skyldighet eller någon plikt att förklara det jag har gjort här för alla jag möter, alla jag träffar. Utan det är nog någonting som är en ganska personlig upplevelse. Och ja, det finns ju absolut en konflikt i det. Människor vill ju veta och vill ju förstå vad som händer här, men det är inte alltid helt svart och vitt att man ser motståndaren och så skjuter man på varandra och sen är det slut. Utan det kan vara lite av och på. Det kan vara ganska komplexa situationer som kräver att man bibehåller skärpa över ganska lång tid. Men det är också väldigt obehagligt i och med att de mesta striderna som har skett har varit nattetid, då man aldrig kanske riktigt tydligt ser motståndaren och så där, så att det kan vara lite svårt att greppa vad det är för en situation man befinner sig egentligen när det väl sker. Kvällen den 23 juli skulle jag och min grupp möta upp en logistiktransport och eskortera dem genom West of Mes. Vi ser en träridå som sträcker sig från norr till söder. Och träridån tillsammans med mörkret gjorde att observationen bortom träridån var i stort sett obefintlig. Och det visste talibanerna, motståndsmännen, om då. De hade eldställningar precis bortom träridån. Direkt efter det att Patrian passerade träridån då, observerade Krille, våran skytt i Patrian, ett 10-tal personer som dök upp bakom pipelinen och i samma stund öppnade eld mot oss. Bra jävlar! Magasin! Samma stöd! Jag satt vänster bak i galten och hade skottgluggen öppen. Jag besvarade elden snabbt jag kunde tillsammans med Jonas, som var en takskytt. Är det okej, Jonas? Jonas! Är det okej? Ner med dig! Du västa! Den sidan! Den sidan! Alltså jävla fel! Så jävla bra Jonas, jävligt bra jobbat, jävligt bra jobbat. Ut med dig! Vad fan är det? Vi gjorde avsittning och så ser jag 2 personer rakt framför mig, cirka 50-60 meter därifrån. Sen ser jag ytterligare en person på samma ställe där de 2 första var. Sen kommer det en till och en till. Mange, vilka som kommer till vänster om dig där uppe på fältet? Mange, vänster om dig på fältet, vilka är det? Klockan 12. Vi märkte snabbt att det var talibaner, motståndsmän. Då gick och sparkade i gräset, jorden och letade efter oss. Under tiden jag bytte eldställning så gled jag ner i diket som vi låg i då. Och det var ett väldigt brant dike. Och jag kom inte upp därifrån. Jag ser vem Magnus riktar på, så jag riktar på den andra av de 2 främre. De 2 främre faller till marken direkt. Jag fortsätter skjuta dit. Om det var så att de bara tog skydd. Man vet ju inte. Ja, jag är bakom dig, jag tränar ner. Ja, då går vi bakåt. Här ute kom de. Här ute? Ja. Precis här? Ja, precis här. Du ser, det ligger någonting vitt där. Då kanske jag kan... Där till vänster, ser inte det? Och här är mitt magasin. Och här är GPSen och ett magasin.
Har du en till? Ja, där. Jag lägger en död jävel. Känslan på gruppen efter det här var väldigt blandad. Det vi gjorde direkt när vi kom tillbaka, vi ställde oss på flaggplan i en ring bara. Sen tittade gruppchefen på oss och ja, det kom några tårar. Sen sa han det att det är jävligt skönt att säga att alla är tillbaka. Ja, här bor jag. Detta är mitt residens då. Lite mindre kanske än det jag hade i Belgrad och Wien, men jag trivs rätt så väl. Städningen är ett problem. Det måste jag nämligen göra själv, men det löser sig det också. Och så har jag införskaffat ett strykjärn faktiskt, men jag har ännu inte fått ut paketet. Jag är utskickad av utrikesministern tillsammans med ett gäng kollegor för att sätta upp en civil struktur här i norra Afghanistan. Och vi ska ta över ledningen över hela den här närvaron nästa år. Jag skulle faktiskt försöka övertyga det svenska regeringskansliet om att vi skulle få använda några små dollarer till att köpa en matta till vårt tämligen torftiga kontor. Då har vi alltså ett porträtt av kungen som vi har fått av UD och vi har en matta som vi eventuellt själva då på något sätt skulle kunna organisera. Salam alaikum. Hello, how are you? Yes. En viktig frågeställning som vi har brottats med här, det är ju civil-militär samverkan, och det när jag kom hit så var det väl inte riktigt utrett hur den här skulle äga rum. Och jag hade att göra med två starka och självständiga, stolta svenska myndigheter, Försvarsmakten och Sida. Och det är ingen hemlighet att Sida av hävd inte har tyckt om att arbeta med militären. Och för militärens sida tror jag problemet var att de ville inte släppa in oss civilister i planering. Det är klart vi måste ju veta, om vi ska driva in bistånd i en säkerhetsbubbla så måste vi veta när och var operationer ska äga rum. For 200, I'll give you. 200 Yeah. US? Yeah. So I'll be back, but think about the price. 2 times 180 hours. Okay? I'll think about it. Okay? Good. Bye now. Okay. If you want to drink something. Yeah, I'll come. We'll have tea later on. Yeah. Okay. Very good. Alltså det viktigaste är att det måste vara afghanlätt. Och det är klart att där finns kan finnas en viss irrationalitet. Det finns ju alltid kulturskillnader. Tidsuppfattningen är väldigt olika. Tid betyder inte samma sak här som i Sverige. Ni har klockorna, vi har tiden, säger afghanerna. Det här är år 1389 i den afghanska tidräkningen, och ja, det är 1389 också ibland i vår egen tidräkning. En mil här utanför centrum så har du förflyttat dig 1000 år tillbaka. Krigsherrar och byäldstar från de fattiga problemområdena väster om Mazar har startat en shura. De har lagt ner sina vapen och vill prata om utvecklingsprojekt. Under valet var röstlokalerna i deras område stängda på grund av oroligheter. Nu har de ingen som kan föra deras talan mot regering och biståndsorganisationer.
Again, I'm very pleased to be here. And now also when we have all these representatives here, I'm very glad for that. I'm grateful for that, and I'm here to listen to also what you have to say. Min uppgift är alltså politisk bevakning av skeenden som är här i norra Afghanistan, i synnerhet i de 4 provinserna. Förstå skeenden, följa upp dem och sen också kunna ge råd om vad som händer. Dels kanske till utvecklingssidan, på sida, eller också till militären. یعنی جامعه جهانی که وقتی که به افغانستان آمدن اگر که مردم مستقیما ارتباط میگیرید پروژه انکشافی صحی هر پروژه‌ای که بود بعد نظر داشت نظریات مردم تطبیق میکرد و مستقیما ارتباط که مردم میگرفت ما مطمئن هستیم که مشکل حل میشه. From my opinion, what the international community has been doing wrong is that we haven't created the ways to communicate. We are trusting on internet or mobile telephones, etc. behind high walls, and far away in the villages, there's nothing like that. ما صراحتاً میگیم که 35 سال در این ملک مشکلات تیر شده در این ملک ما. اینجا گروه بازی، تنظیم بازی، دشمنی، کل کتابالی میچاله که میاد. اگر ما یعنی ما من حیث جامعه جهانی اگر گفت یک مسئول دولت قبول کنیم و امور تعقیب کنیم شما مطمئن باشین که همون مسئول دولت مربوط یک گروه هست. اینا رو تشویق برای گروه خود میکنه، به طرف گروه خود میکنه، بالاخره طرف دیگه هم تو میمونه. Vad afghanerna säger generellt om alltså, den internationella närvaron, det är att utan militär närvaro så säger man visst, det hade blivit inbördeskrig imorgon. Men det finns också afghaner som säger att nej, men alltså, det funkar inte. Stick hem. Vi löser det här själva. It's a very short and brief request for you, saying that please stop it because this country is very tight. What you have done in this country, for example, you changed the testament to a carpet weaver and a carpet weaver to a testament. Please don't do it. Just leave this country for itself so that it can be busy with their own edicts and produce what they can. They are saying for today it's enough. The next time we will continue the rest. Det sista uppdraget är klart för skyttesoldaterna. Nu återstår bara att packa ihop och lämna in vapen och ammunition. Det är dags för nya soldater att ta över. Personligen så var jag inte helt förberedd på att, eller inställd på att jag kommer åka ner och strida nu och skjuta på andra människor och bli skjuten på. Jag tror ingen av oss här i alla fall på den här plutonen förväntade sig att det skulle bli så här som det blev. Om det för den enskilde inte finns en konflikt i att skjuta mot en annan människa, då är det nog någonting som kanske inte är helt sunt. Men sen så behöver det heller inte gå så att säga, till det extrema åt andra hållet, att det skulle vara ett jättestort motstånd i att göra det. När man känner att man inledningsvis har fått liksom, någon kränker min rätt att leva, som jag ser det. Något av det jobbigaste jag tycker är att komma hem och folket i övrigt har ingen större uppfattning om det arbete vi gör här nere. Jag har hört allt från jaha, har vi soldater där nere till ja, du är där nere, det är bara en sol- och badsemester i alla fall. Det är den jobbigare biten. Det är många som har slitit hårt. Det ska bli skönt. Plocka ihop allting, lämna in, åka hem. Och är det här uppe när det är en container? Ta den här. Välkomna ska ni vara till CNL. Jag är QM på Papalima och det är jag som är ansvarig
för er ankomst här. Anmäler ert befattningsnummer så vi kan pricka av er från listan. Alltså, jag har upplevt att soldater och även officerare i viss omfattning inte riktigt vet vad man åker till för någonting. De vet inte hur ofta det är strid och de vet inte hur farligt det är att förflytta sig på vägarna här i Afghanistan. De vet inte heller hur nära det är vissa gånger. För jag menar, det minsta man kan ge dem som åker iväg till Afghanistan, det är ju en rättvis bild av vad det här är för någonting. Det man ska känna till när vi betraktar våra motståndare, vissa av dem är inte så duktiga, men samtliga är väldigt modiga och kan alltså ta striden trots att de vet om att det här går inte speciellt bra för mig. Dels spänning, dels avbrott från vardagen på jobbet liksom. Göra någonting vettigt medan man fortfarande åker iväg så här. Jag blev så exalterad så jag glömde att räkna. Jag vill komma ut hit och lära känna mig själv lite bättre, prova på något nytt, komma bort lite, få lite perspektiv på saker. Det är ju ett äventyr det här, det är ju roligt. Det är strålande. Vi ska prata lite grann om cultural awareness, lite kulturell förståelse för Afghanistan. Det handlar om hur vi beter oss när vi är där ute och möter afghanerna och hur de kommer uppfatta oss beroende på hur vi beter oss. När ni sitter där på den här mattan och dricker te som man då gör på golvet så sitter inte med fotsulorna mot andra människor. Det uppfattas som respektlöst. För de nyanlända väntar nu 6 månaders hårt arbete. Deras uppgift är att skapa säkerhet i området så att bistånd kan komma fram. Ambassadör Christer Bringeus letar efter samarbetspartners för att biståndsarbetet ska nå ut till folket. Swedish government wants to put much more civilian emphasis on our presence up here in northern Afghanistan. To focus much more on civilian efforts, on development, on government issues. So with these words of introduction on our side, it would be extremely helpful for us if you could explain a little bit how you work these days, and let's together see if there are any interface that we could establish between ourselves. Yes, he's saying, as you are seeing our team here, we are divided in fact into 2 components, like the training section, which is making the capacity of governmental and non-governmental organization. We are working in order to build the capacity of human and women rights. And also the other component is Safe House. And we, through Safe House, we are providing shelter to the victims of family violence. And besides sheltering them, we are also working with the cases to be solved and Legal cases? Yeah, the legal cases. To be solved in court? Yeah, to be solved in court. In order to give a fast and transparent response to the cases of family violence. Ja, det är ett väldigt illa fungerande samhälle. Det är korruption, det är ingen hemlighet. En svag central regering. Så att jag tror att det krävs att vi är väldigt handfast på fältet faktiskt kommer ut med våra projekt. Till exempel murar för flickskolor. Om du inte sätter upp en mur kring en flickskola får flickorna inte gå i skolan. Kanske ska vi göra ett massivt projekt som handlar om 50 murar i varje provins. En annan sak som jag tror är väldigt central, det är mödravårdskliniker. Alltså dödligheten vid födslar här är oerhört stor. How do you relate to the authorities here? I mean, is this work appreciated, for instance, by Governor Atta and his... Yeah, it is. Yes, it was appreciated by the governor. So we can make reference. We'll see Governor Atta, I think, on Tuesday. So we'll make reference to your good work. Yeah. Jag tycker vi är långsiktiga. Det tycker jag är styrkan i vårt engagemang här, både militärt och civilt. Så vad det handlar om är att successivt lämna tillbaka landet till de som äger det, afghanerna, successivt bygga upp en allt starkare civil närvaro. Det är helt rätt att ställa krav på att någon gång måste ju afghanerna ta ett större ansvar. Och allt vi kan göra nu det är liksom bädda för att de lyckas så bra som möjligt med det där.
Men min största oro är ändå att man kommer att dra sig ur för snabbt. Och att vi kommer inte ha riktigt det tålamod som krävs för att se till att det här verkligen når en mål. Ting tar tid, helt enkelt. Alltså det viktigaste är att man åker ner hit med vetskapen om vad vi gör och vad vårt arbete är. Och att man är med på det till 100%. Man uppskattar det lilla man har mycket mer. Man vet ju aldrig om man kommer hem, helt enkelt. Are you going to school? شما مكتب مینه؟ بله. Läser ni engelska i skolan? انگلیسی میخوانید در مکتب؟ One. شما هم میره مکتب دختران؟ Går ni tillsammans i skolan? Ja. Det är bra. بسیار خوب است. Man har kanske inte gjort helt rätt saker. Men det är alltså först nu på senare år som jag tycker att militären har vridit om och börjar göra mer rätt saker. Alltså det handlar om mentorering av afghanska säkerhetsstyrkor till exempel. Sen givetvis är det en förändring också att man ser infrastrukturförändringar både i städer, där är vägar, kliniker börjar poppa upp. Dels att tjejer fick gå i skolan, nu är det, jag vet inte om det handlar om 6-7 miljoner. De här raderna av små tjejer som är på väg hem, de har sina alldeles för stora ryggsäckar. Det är helt fantastiskt. Alltså, det där fanns ju inte för 10 år sedan i Afghanistan. Alla har en chans att lämna över sig nu och de som inte lämnar över sig själva, de kommer att betraktas som fiender när vi anfaller upp mot masten igen. Ser ni dem? Se till plutonchefen att han har koll nu så att de verkligen avväpnas och visiteras.